Klart. Ett. Två. Kör. Då är de iväg, invändigt ett BBS Zipper Vincent, på utsidan två BBS Balder. Snabba som tillägg, där finns tre Stargazer, fyra Putt i lummen på utsidan. Via spåren testar fem BBS Kajsa Kavat. Sex Lils Nessie avslutar. Ett BBS Zipper Vincent har hand om ledningen där bakom, två BBS Balder. Upp då som tredje häst, fyra Putt i lummen. Som fjärde häst, tre Stargazer. 5 BBS Kajsa Kavat finns där bakom, befinner sig nu i andra spår, laddar framåt. 6 Lils Nessie är den som avslutar fältet. Vi kommer in i den första svängen, 1 BBS Zipper Vincent tar hand om ledningen. Laddar i andra spår, gör 4 Putt i lummen som fortsatt finns i andra spår. Invändigt denna finns 2 BBS Balder. Via tredje spår längre ner finns 6 Lils Nessie. Mellan hästar finns invändigt tre Stargazer, 5 BBS Kajsa Kavat. Upp för 500 meter, ett BBS Zipper Vincent leder, fyra Putt i lummen. Tar upp jakten via spåren. Där invändigt finns två BBS Balder, 6 Lils Nessie tar upp jakten. Halvarvet klockas, gör detta till kilometertiden som ligger på 2.34. Ett BBS Zipper Vincent tar hand om ledningen, laddar längst ut i banan. Det gör 6 Lils Nessie. Mellan hästar, 4 Putt i lummen. Där invändigt finns även 2 BBS Balder. Lite lucka finns till konkurrenterna, avslutar. Det gör ett duon, 3 Stargazer, 5 BBS Kajsa Kavat. De har samlat ihop sig när de har varvet kvar till mål. Ledning 1 BBS Zipper Vincent upp som 2, 6 Lils Nessie. Som tar upp jakten på ledaren som tredje häst, 2 BBS Balder. I spåren testar duon 4 Putt i lummen, 5 BBS Kajsa Kavat. 3 Stargazer avslutar klungan. Snart upp för 1000 meter, 1 BBS Zipper Vincent leder upp på utsidan, 6 Lils Nessie. Som provar att utmana om ledningen, lite lucka finns till tredje hästen, 2 BBS Balder. Laddar i spåren, det gör nu 5 BBS Kajsa Kavat. Som finns i andra spår när vi har ledarskifte. 6 Lils Nessie tar över ledningen från invändning 1 BBS Zipper Vincent. Kommer upp för 1000 meter tillsammans med Lova Öström. Tiden klockas 2.26,5. 6 Lils Nessie kvar i ledaryggen. 1 BBS Zipper Vincent. Nu som 2, 5 BBS Kajsa Kavat. I andra spår 4 Putt i lummen. 2 BBS Balder just nu som femte. 3 Stargazer avslutar. Där har vi dem med snart halvarvet kvar till mål. 6 Lils Nessie. Kloss i ledaryggen. 1 BBS Zipper Vincent. Närmar sig bakifrån. Det gör 5 BBS Kajsa Kavat som galopperar. Följer som fjärde. Det gör 4 Putt i lummen. 2 BBS Balder. Kort där bakom avslutande 3 Stargazer. Nummer 5 BBS Kajsa Kavat med Vilma Jernberg diskvalificerad. Det är en ledare du som har stuckit undan och är i mitten av slutsvängen. 6 Lils Nessie kort före 1 BBS Zipper Vincent. Luckan finns till konkurrenterna närmast hittas 4 Putt i lummen. Som fjärde häst 2 BBS Balder, 3 Stargazer. Men det är fortsatt en ledare du som har stuckit undan. 6 Lils Nessie närmar sig upploppets början. 6 Lils Nessie närmast bakom 1 BBS Zipper Vincent. Jätteluckan finns till 4 Putt i lummen. Inför upplopp 6 Lils Nessie för 1 BBS Zipper Vincent som finns med där bakom. Luckan finns till 4 Putt i lummen, 2 BBS Balder. Avslutar hela nu i andra spår, gör 3 Stargazer. Men de har mindre än 100 meter kvar till mål och det är klart för Lova Öström. 6 Lils Nessie drar undan där fram i ledningen och lämnar även lite luft ner till 1 BBS Zipper Vincent. 6 Lils Nessie, Lova Öström!